Ska komma på 30. Låter klockan? Man ska alltså inte ha läppstift på tänderna för då dödar väl någon mig. För på YouTube så får man inte ha läppstift på tänderna. Då kommer alla beauty gurus och bara... Nej, jag skojar, förlåt. Visste ni en jävligt rolig grej? Att Drake betyder drake på svenska. Ni vet Drake, han som sjunger. Eller det stavas så i alla fall, det blir ju drake på svenska. Ingen bryr sig. Alltså jag har linser men jag ser ingenting. Med käften. Alltså jag litar inte på den här autofokusen. Alltså jag fucking knullar dig i röven kameran om du inte har fokus denna videon. Hej alla mina små chokladbitar. Idag ska jag göra en Tova svarar. För det var typ amount ago sen jag gjorde det sist, ja. Jag vill bara säga, snälla klaga inte på bakgrunden. För att alltså jag försöker verkligen hitta en bra bakgrund. Men det är jättesvårt, så jag kommer ha olika hela tiden. Men klaga inte. Försök fokusera på my face istället. Och vad jag har att säga i videon än en bakgrund. Okej, snälla. I fucking beg you. Och den här stolen jag sitter i, den har värsta knullljudet, så... Jag tror att någon har haft sex i den innan. Men vi kör, I have the questions on my iPhone. Gud tyvärr, var du tvungen att säga iPhone? Är du så stolt över att ha en iPhone och inte en knappmobil? Okej, nu kör vi, var är de? Where are you now that I need you? Okej. Och innan jag börjar den här videon så tänkte jag säga bara några snabba frågor som alla frågar hela tiden. Så slipper ni undra dem. För det kanske är någon ny som har kommit till min kanal. Hej läget, hej på dig Tova, heter jag, goddag. Så vi tar dem snabbt innan vi tar de seriösa frågorna. Okej, hur gammal är du? Jag är 16, jag är 99, jag fyller 17 den 21 april. Går du i skolan? Nej, jag går inte i skolan, jag är sjukskriven. Då använder du till din ögonbryn, annars står det stick bra på mig. Ja men det var väl typ. Det var nog de frågorna jag får hela tiden, så att nu kör vi. Hur många kollar din snap story? Det är mellan 120 000 till 130 000 typ. Ja, det är fan vad sjukt. Jävligt awkward. Fan, jag kan inte lägga ut vad fan som helst där. Jag tänker mig inte för det. Fan, jävligt många människor som... Okej. Favoritlåt just nu. Okej. Jag ska komma. Det här är min favoritlåt för att jag tänker på mitt crush när jag hör den låten. Och därför är det min favoritlåt. Och skitsamma, jag spelar till refrängen. Ja, något sånt. Den heter 3AM med Mats Langer. Den är väldigt bra. Alltså jag älskar den. Jag tänker alltid på mitt crush när jag hör den. Mitt crush. Hur länge har du dansat? Jag började dansa hösten 2010. Men som många av er vet har jag slutat dansa nu. Så jag har dansat. Vad fan blir det då? Ja, det blir väl typ 5 år. Ja. Men du dansar inte längre. Vad längtar du mest till 2016? Och jag skulle vilja säga min SVT-serie, för er som inte vet så ska jag ha en egen SVT-serie. Jag ska spela in i slutet av maj och lite början av juni, 3 veckor. Och den kommer ut ungefär i höst. Och nej, jag tänker sluta med YouTube efter jag har en SVT-serie. Så är det bara som ett steg närmare min barnkanal än Dream. Nej, men skojar. Nej, men jag kommer aldrig sluta med YouTube, herregud. Men det ser jag fram emot ganska mycket faktiskt. Det kommer bli jättekul och lärorikt och ja. Det blir roligt! Du och din crush på G. Nu ska jag vara så jävla rolig. Bara, nej, vi är på Nej, men alltså jag skulle väl säga att vi är på G. Men alltså sen vet jag inte vad han tycker. Men sen å andra sidan har inte han någon jävla åsikt heller. För att han är min nu och liksom han är fast med mig nu. Alltså på riktigt. Har man börjat gilla mig och komma in i mitt hjärta så tror man inte att man bara kan gå därifrån. Nej. Finns ingen återvändo. Sorry boo. Om du ser det här. Vilket jag inte hoppas att du gör. Okej, nästa fråga. Ditt drömutseende. Det är lätt med Nicki Minaj, alltså det är bara såhär, jag gråter typ när jag ser henne för att jag är så avundsjuk på hur hon ser ut, hennes kropp, hennes ansikte, hennes eyeliner, alltså allting, jag vill bara se ut som henne. Jag kan inte prata när jag hör någon annan, tyst. Det är så jobbigt att bo i den här lägenheten för jag måste tänka på att jag har grannar så jag vågar typ inte prata. Nej, men Nicki Minaj alla dagar i veckan, alltså hon är, alltså... Jag kommer börja gråta, hon är så jävla vacker. Har du kvar känslor efter ditt ex? Jag tror personen menar om jag har kvar känslor. Hur fan ska man formulera sig då?
Skitsamma, ni fattar vad jag menar. Och nej, jag har inte kvar några känslor för honom. Absolut inte. Jag vet inte varför jag skulle ha känslor kvar för honom efter hur han behandlar mig. Och ja, och jag har världens finaste boo now, mitt crush. Och jag, alltså jag vill typ säga att jag älskar mitt crush, men det gör jag ju inte, för så långt fram ska vi inte gå. Men alltså, det känns typ som att jag älskar honom, för jag dör för honom. Jag bara... Åh, men gud, det ser ut som jag vill suga en skrift. Det vill jag det också. Nej, skojar, det vill jag faktiskt inte, ärligt talat. Fy fan, vad äckligt att suga någon skuke. Nej, men jag har ju känslor för mitt crush. Så det hade ju bara varit jättekonstigt om jag hade haft kvar känslor för mitt ex. För det har jag absolut inte. Känner ingenting för honom. Sorry! Varför tror du att du blivit framgångsrik på YouTube? Det är en bra fråga. Nej, men som jag svarat innan så alltså, helt seriöst, så tror jag faktiskt att det är så att Gud... Han fattade att jag aldrig kom bli något annat. Så han bara liksom slängde dit massa följare till mig direkt. Det är nog därför. För jag förstår inte varför någon skulle vilja se på mig annars. Nej, men okej, om man ska vara helt seriös nu vid denna frågan. Fast jag var seriös med mitt svar också. Men fan, om vi ska vara ännu mer jävla seriösare. Så tror jag att det är för att jag är lite annorlunda. Jag är mig själv på ett brutalt ärligt sätt. Vilket kanske är äckligt för vissa. Men jag gillar det. Jag gillar too much information. Men alltså... Säg inte att det ekar här, gjorde jag det. Jag tror att folk gillar det, för det är lite annorlunda och man är inte van vid att se det. Och att jag är så jävla snygg såklart. Nej, jag skojar, men ja, jag vet inte fan, alltså, jag vet inte varför ni kollar på mig. Herregud, lägg av, dra, hej då, för helvete, jag vill aldrig mer se det igen. Nej, jag skojar, du får stanna länge du vill, because I only love you. Hur tror du att det kommer att gå för dig i framtiden? Tova skrattar inte, det var en seriös fråga. Körkort, kompisar, dina fobier slash ångest. Okej, ärligt talat, det är... Ja. Ja, alltså, om man ska ta för alla dina frågor här. Körkort tror jag inte kommer gå bra, för att jag har svåra koncentrationssvårigheter och jag tror bara jag hade kört på någon. Och det... Jag tror det är bäst för världen att jag inte har ett körkort. Det är nog säkrast så. Kompisar, det tror jag inte att jag kommer ha några. Men alltså, jag är en sån som... Jag trivs bättre ensam. Jag behöver ingen jävla kompisar. Fan, de sviker mig bara. Då är det bättre att liksom ha choklad, för att den stannar alltid liksom, oavsett om du behandlar den så skit, den finns alltid där i nöd och lust. Men vänner, de bara hej då, jag ska aldrig mer lämna dig, sen bara ta dem, man bara. Och dina fobier och ångester, jag tror att mina fobier och ångester kommer bli bättre, för att jag håller på att jobba upp dem. Så ju mer man trotsar sin rädsla, desto mer, fan ska man förklara, man klarar av det bättre, förstår ni vad jag menar? Så det, alltså, det tror jag absolut kommer bli bättre. Sen så tror jag inte jag kommer bra på ett bra tag, alltså min depression kommer inte bli bättre på ett bra tag. Jag har mått dåligt ganska länge, men jag tror inte det kommer bli bra på ett bra tag. Skitsamma, jag tror att i framtiden så kommer jag må bra. Okej, okay. Kan du göra ASMR-videos? Alltså ASMR-videos. Och grejen är, jag kollade faktiskt upp vad det här var. För att jag bara, vad snackar du om? Det lät som en porrfilm. Jag kollade upp vad det var, och alltså det är typ att någon sitter och bara... Okej, alltså, vissa kanske gillar sådana där videos, men jag finner dem lite mer skrämmande. Och för det andra, alltså Tova Helgesson viska. Nah, bitch, it's not working. Alltså nej, Tova Helgesson, hon kan inte viska. Alltså, hade jag försökt göra en sån video, hade det blivit så bara, hej, och sen bara, och så hade ni blivit skiträdda och bara, what the fuck are you going on? Så att, nej, tyvärr. Men jag kan göra andra trevliga videos om ni vill, men inte ASMR-videos. Vi vet att du dör för ditt crush, men är dina känslor besvarade? Och ja, det är de faktiskt. Jag litar på hans insikter. Jag vet, jag har väldigt svårt att lita på folk, men alltså helt ärligt, jag litar faktiskt på vad han säger. Alltså det finns någonting i han som jag ser typ såhär bara, som jag finner attraherande. Nej, men alltså jag vet att han gillar mig. Sen om han säger det och inte menar det, så vet jag att han ändå menar det. Alltså det är det som är det roliga, alltså oavsett vad han säger så vet jag att han gillar mig. No, he fucking wants to fuck me. Nej, skojar, gud. Men han dör för mig också. Nej, okej, han kanske inte dör för mig, men han gillar mig i alla fall. Och det är ju bra. Alltså hade det varit lite... Fan, det är skitsamma. Hade han inte gillat mig så hade jag kidnappat honom och lagt honom i en flyttkartong och sen dratt hit han här, oavsett om han vill eller inte, så att jag bryr mig egentligen inte. Och gud, den här frågan. Äta silverfiskar eller aldrig få se dina fans mer? Fy fan, vad hemskt du är. Alltså, gud, hur vågar du ställa en sån fråga till mig? Va? Nej, men ärligt talat, när jag blir typ yr av den där frågan, jag tror inte jag klarar av att svara på den faktiskt. Men som jag sagt innan, vad fan, jag gör allt för er, så det är ju klart som fan jag hade inte fucking ätit silverfiskar för din jävla skull. Fan, är du dum i huvudet eller fan, jävla svin? Nej, jag skojar, jag hade faktiskt gjort det, för att jag, klart jag vill se er. Ni är så vackra och goa och jag vill äta upp er väg och se er. Kommer du visa oss ditt crush? Alltså gud, vad många frågor om mitt crush. Det är som en sån här boyfriend-tag utan boyfriend.
Ja, ja, ni vill ju veta, så jag måste ju svara. Jag har inget val. Om jag kommer visa honom, ja, det är klart jag kommer göra det så i framtiden. För oh my god, I swear to god, när ni ser honom, ni kommer bokstavligt talat, han är så jävla snygg. Och jag vet att ni också kommer tycka det, alltså ni kommer dö för honom. Men alltså, fast ni vet, han är fucking min. Och det är skitsamma vad ni säger, för att han är min, och rör du så dör du. Nej, skoja, bokstavligt talat, du dör inte, men du kommer få jävligt ont. Nej, men i framtiden kanske jag visar honom och sånt där. Men det, jag är rädd att det ska hända som det hände med mitt ex. Och jag vill inte riskera det, typ, alltså så. Oj, vad deep det blev, nu slutar vi. Varför slutar du med dans? Det är en privat fråga och det vill jag inte svara på. Och kanske i framtiden jag kan svara på det, men jag vill inte ta det framför 100 000 människor. Så att vad gör de dagarna egentligen? Alltså den här frågan, den här tycker jag är så jävla deprimerande. Och jag tycker det är lågt av det att ställa den frågan. Men ja, så helt utan att skoja nu, så ligger jag bara i min säng, kollar andra avenyn, äter mat, tänker på mitt crush, pullar, nej skoja. Det gör jag inte. Till vad vi vet att du inte skojar, ditt jävla snusk. Nej, men och sen försöker jag spela in videos oftast. Men jag har inte så mycket idéer nu för tiden. Men jag försöker spela in videos, jag lagar mat. Nej, joking, I can't laga mat. Men jag försöker laga mat. Sen så brukar jag sitta några timmar, svara på direktmeddelanden på Instagram, svara mail, gilla och kommentera fanpages på Instagram, följa fanpages på Instagram, stötta mina chokladbitar i en Facebookgrupp vi har. För jag gör inte så mycket helt enkelt. Men jag lever livet ändå, vet du. Jag ska slicka mina armhålor, men jag vill inte få rött läppstift för tröjan så att då. Kommer du någonsin berätta varför din pappa hängde sig? Nej, jag förstår inte varför ni ska veta det. Jag förstår inte hur ditt liv kommer bli bättre om du vet. Ha, ärligt talat, nej, men det är liksom min pappa, det är hans privatliv. Varför ska jag sitta och berätta det inför 100 000 människor? Det är inte okej, alltså oavsett om man lever eller inte. Man har respekt för sina föräldrar och man berättar inte sånt. Jag tror ni fattar det innerst inne också, ja. Utan ifyllda ögonbryn eller utan lösögonfransar? Utan ifyllda ögonbryn. För att alltså, lösögonfransar det är mitt allt. Och jag har ganska mörka och fylliga ögonbryn utan ögonbrynsfärg. Hur hanterar din familj att du mår psykiskt dåligt? Jag vet inte, de bryr sig väl inte. Alltså jag är en sån, jag lyssnar inte på andra riktigt. Jag är inte den som vill ta emot hjälp, jag är inte den som ber om hjälp. Och så jag vet inte riktigt hur de hanterar det, så jag har inte riktigt försökt bry mig om det. Men jag vill helst inte vara till besvär, så att jag stänger gärna ute folk och liksom stänger in mig själv. That's who I am. Varför är det så svårt för dig att visa det utan smink? Och den frågan får jag jätteofta. Och grejen är att det är att jag har varit med om en del grejer när jag var mindre. Och det är så att ord kan såra mer än vad man tror, som jag har sagt 100 gånger. Och det sätter verkligen är på mig. Alltså det har satt sådana jävla djupa är att jag verkligen inte vågar visa mig utan smink. Och jag har visat mig utan smink en gång på Instagram, men jag kommer inte göra om det. Men jag börjar så småningom att visa mig med mindre smink. Och det tycker jag är jättebra, för det hade jag inte kunnat göra för ett år sedan till exempel. Alltså då hade jag... kan ta det någon gång i framtiden också i en annan video vad jag har varit med om. Men det har satt är på mig, och det är jättesvårt för mig att visa mig utan smink. För att den där jag tänker på när jag visar mig utan smink är typ det där. Och så hör jag röster och jag orkar verkligen inte. Det är skitsamma, alltså det är jättesvårt att förklara. Det är ett känsligt ämne. Vad hade du gjort om du blev gravid? Abort direkt. Nej, men alltså ärligt talat, det är kanske hemskt. Men alltså jag tror att för barnets bästa så är det ju det bästa att inte leva med en morsa som jag. Alltså kom igen, jag är 16 bast, jag kan knappt ta hand om mig själv och liksom kattens disk, jag får använda plasthallikar, vad fan. Visst, det är hemskt, men alltså ärligt talat, det är nästan hemskare att låta den växa upp med mig som mamma, för att jag är inte i rätt tillstånd att vara en mamma just nu, okej? Okay? You understand what I mean. Vad heter ditt redigeringsprogram och dina thumbnails redigeringsprogram? Thumbnails, för er som inte vet, det är så här, den här bilden innan du klickar in på videon. Och det heter GIMP, jag älskar GIMP. Det är jättelätt att förstå, eller nej, okej, okay, det ska inte skoja, det är så jävla lång tid för mig att förstå det där. Men det använder jag, och jag älskar det programmet. Och mitt redigeringsprogram är iMovie. Jag testar Final Cut Pro, men jag hatar Final Cut Pro. Fy fan, vi hatar det. Så iMovie, och ni säger jag har kommit långt med mig iMovie. Jag har kommit långt med iMovie, så man behöver inte världens dyraste redigeringsprogram. Men det är det jag använder. Vem fan tror du att du är egentligen? Ja. Tova Helgesson. Nej, men alltså, vem fan tror du att du är, ha? Nej, men ärligt talat, vad är det för jävla fråga? Gå. Politiskt inriktning. Kul. Nej, vad fan, jag har ju tekniskt sett bara gått mellanstadiet, så jag skulle nog inte kunna säga att jag vet riktigt vad politik är. Jag är inte den som försöker läsa på heller, för att jag vet att om jag läser på jag kommer jag nog inte fatta. Och oavsett om jag säger min politiska inriktning här, om jag nu hade haft någon, men nu har jag ingen, så hade det bara blivit missförstånd, för jag fattar ju inte själv vad jag pratar om. Så att okej, skitsamma, suga av mig en call me Bertie. Nej, ska Bertie. Ingen fattar det där. Tre saker du längtar till. Döden, nej men fy fan Tova, vad du är deprimerande. Nej, men jag längtar väl till
My virgin's too lost. Nej gud, jag ska, vad fan gör jag? Snälla någon Tova, det finns barn som kollar på dig. Nej men jag längtar tills jag träffar mitt crush igen. För när jag träffar honom, det var time of my life. Nej men gud, det lät som vi hade gjort något snuskigt med, jag lovar, det gjorde vi faktiskt inte. Din lilla snake. Nej men ärligt talat, det gjorde vi inte. Sen längtar jag till tills jag äter en Big Mac. Det var så länge sedan jag åt en Big Mac med pommes. Och sen längtar jag till vintern. Det är jättekonstigt, men jag blir alltid så deprimerad på sommaren. Så att jag får panik av att det är sommar snart. Jag gillar när det är snö och kallt och allting. Nej men jag kommer inte på någonting här. Gud, jag bara sa något, hejdå. Bästa tipset till folk som mår dåligt. Alltså, jag mår ju själv dåligt. Så att jag vill ju också ha sådana här tips. Men det är en svår fråga. Men jag skulle nog säga att gör saker som får dig att vara glad. Jag vet du har hört det innan. Men alltså, jag är till exempel en sån person som inte blir glad av att träffa andra människor. Jag får mer ångest. Och jag mår oftast dåligt när jag är med andra människor. Det har inget personligt mot dem. Det är bara mer att jag måste prestera mer och jag orkar inte prestera. Prestera, det lät som jag sa kastrera. Man bara, men Tova. För vissa mår bättre av att hänga ute med folk och göra grejer, men jag är en sån person som bara mår sämre av det, och då ligger jag hellre hemma och kollar film. Alltså det är jävligt svårt. Jag skulle säga att om du mår dåligt och typ tänker på att göra något dumt, så skulle jag vilja säga, ja Tova, du har sagt, skulle jag vilja säga, hur en gång kan du bara fucking säga det? Ja, jag ska, jag är på väg, ta det lugnt. Så skulle du ta ett stort glas vatten med jävligt mycket is, oh my god, is. Och sen ska du kolla på Disney-film. För att jag lovar dig att du tänker på annat då. För det är inte värt att göra det du tänker på. Förstår du vad jag menar? Och sen, vet du, fast, det finns ett ännu bättre tips. Alltså det här är så taskigt, men alltså ärligt talat, om du mår dåligt så ska du fan kolla på så här videos när folk trillar. För att alltså det är det bästa. För att du kan inte sitta och bara... För då kommer du såhär till slut skratta för att du är så töntig som inte skrattar, förstår du? För att du kan inte hålla dig ifrån ett leende för att du tycker det är kul när folk trillas. Kom igen, alla tycker det är så jävla kul alltså. Jag har skadeglädje, men det är bara så här. Man kan inte låta bli att skratta när någon trillar, och därför är det bra att kolla på det när man är ledsen, för att då skrattar man. Nej men det finns 100 000 tips, men jag kommer inte på så mycket just nu för att jag mår ju själv dåligt. Och jag vet inte själv hur jag ska göra för att må bra ibland. Men då tar jag ju och är med er. För ni får ju mig att må bra, och jag hoppas att jag får er att må bra. I så fall kan ni kolla på min städvideo, för det är ju 1 timme och 42 minuter med mig. Och det vill man ju inte missa. 1 timme och 40 minuter med världens störigaste, jobbigaste tonåringen i världen. Det vill man ju se. Nej men det var väl alla frågor för denna gången. Jag vet inte vad jag ska säga, det här var ju inte så rolig video, men... Jag har varit sjuk och jag är fortfarande lite sjuk, men jag ville så gärna spela in en video till er, because jag älskar er. Jag gör verkligen det. Ja, jag tror att ni tror mig, jag säger det hela tiden, men jag älskar verkligen er. Alltså, så, okej, fan, håll käften Tova, du behöver inte hålla på och fjäska så jävla mycket. Nej, men jag ville spela in en video till er, för jag vet inte att det ska bli så lång paus som det var innan, okej. Men jag hoppas ni tyckte den här videon var bra. Och har ni några frågor kan ni fortfarande ställa dem i kommentarsfältet, för jag försöker svara på kommentarer så ofta jag kan. Ja. Och sen ska jag bara rekommendera er att följa mig på Snapchat, för då får ni veta ganska mycket om mig och vad jag gör och sånt här. För att jag säger ganska mycket på Snapchat, och det är bra för er att ni följer där, för då får ni veta mycket. Jag heter Tova Bullen där, så följ mig där, och jag lovar er att min My Story är 20 minuter lång, och den är jävligt rolig faktiskt. Alltså, jag brukar kolla min egen My Story, för att jag tycker ingen annans My Story är lika rolig som mig, så att följ mig där. Nej men jag är faktiskt rolig, och ni behöver, alltså jag säger bra grejer som ni borde veta, och... Whatever, kan jag inte bara dra nu, herregud, videon ska sluta nu, hej då. Nej, så säger jag inte hejdå, men jag hoppas ni tyckte videon var jätterolig, och att ses nästa. Puss, hejdå mina sats på saken och så. I wanna suck on your lollipop. Men Tova.
one.